Sibelius Finlandia öppnar musikhusets första konsert på tisdag. Efter 20 år av planering och flera år av byggande är musikhuset äntligen klart. Stora konsertsalen är hjärtat i musikhuset. Det lite ovanliga är att scenen finns i mitten och publiken sitter runt orkestern. Den här ensemblen från Helsingfors stadsorkester övar inför musikfestspelen. Akustiken får mycket beröm. Den har allt det som en fantastisk akustik ska ha. Alltså den har en efterklang som är idealisk, som är varken för lång eller för kort. Så det spelar ingen roll var du står eller sitter, så hör du allting lika bra och lika enhetligt på alla ställen. Ur musikernas synvinkel, det känns fint på scenen, alla hör varandra bra. Det finns inga sådana typsproblem heller, vilket kan finnas ibland också i bra salar. Förutom orkesterövningar har det också gjorts en skivinspelning här redan. Konsertsalen är planerad så att den ska vara helt ljudisolerad, men den som har ett tränat öra har kunnat höra staden utanför. Det var någonting så häftigt borrande någonstans här vid gatan bredvid i samband med skivinspelningen att en aning kunde man höra någonting i samband med någon tagning. Den här romantiska orgeln är köpt begagnad från England. Att stämma alla pipor tar ett par veckor i anspråk. Då orgelsalen är klar ska här finnas 3 orglar och akustiken ska efterlikna en katedral. Orgelsalen är en av musikhusets 4 mindre konsertsalar. I de här våningarna har Sibeliusakademin flyttat in. Första årets studeranden är på rundvandring och lär sig hitta i huset. Det här är ju ett fantastiskt hus. Alltså det är både tyst det här huset fast det är mitt i centrum av Helsingfors. Och naturligtvis nya utrymmen är alltid fina, men mest imponerade är jag nog av de här salarna och deras liksom ändamålsenlighet. Att de klingar så fint och de ger oss enormt fina möjligheter. Musikhuset har ändå inte löst Sibeliusakademins utrymmesbrist. För att få budgeten att gå ihop bantades musikhuset ner med en våning och utrymmesbristen finns kvar. Vi får egentligen som ett resultat av flyttningen klämma ihop oss lite mer. Vi får skärpa användningen, höja graden av användning av klassrummen och det ger oss nog vissa problem. Över 1000 små delar av polerat stål har svetsats samman till den här jätteskulpturen Gaia. Konstnär är Kirsi Kaulanen. Skulpturen är 10 meter hög och ska hänga i taket i foajén. Ett stenkast från musikhuset har Alma Media börjat bygga sitt nya huvudkontor. Hela Töleviken förändras. Från att ha varit ett obebyggt ingenmansland planeras här nu kontorsbyggnader, centrumbibliotek, parkeringsgrotta, underjordiskt allaktivitetshus och flera olika parker. Den här utsikten från foajén, entréhallen i musikhuset kommer ju att bli mycket annorlunda. Vi kommer inte se mer att se den här rallyn med bussar och tåg som nu just finns här, utan det ska bli en park här som är omgärdad av byggnader, och i den här parken kommer sedan att finnas sådana moderna parkpaviljonger. På musikhusets tomt fanns för VRs gamla magasin. De förstördes i en stor brand i maj 2006. Först fanns det planer på att utnyttja ruinerna, men de har visat sig vara i så dåligt skick att de antagligen rivs helt. Också planerna på en danspaviljong har skippats. Musikhuset mötte på en hel del motstånd då det började byggas. Nu har kritikerna varit ganska tysta. Det har ju svängt till något mycket positivt från att ha varit problematiskt i början, i och med att en var, oberoende om man är aktiv konsertbesökare eller inte, så har ju säkert alla ändå märkt att någonting har gjorts här och någonting har gjorts bra här.